typ halva Sverige har ju sportlov och den andra halvan är ändå i pulkabacken, känns det som, utom du och jag som är här. Ja. Jessica, hur mår du? Jag mår jättebra, tack. Ja. Hur mår du? Jag mår fantastiskt bra. Du är här och du vet ju att det brukar bli väldigt bra. Ja. Sportlovstider får vi säga. Det är inte alla som har sportlov, men det är sportlovstider. Och du har tänkt lite på det här, hur man ska tänka när det gäller mat då. Exakt, så vi börjar starta dagen med en smoothie som jag har gjort på äppeljuice och havregrynsgröt. Och ingefära. Det känns som att du har mixat en hel frukost i den här. Ja, exakt. Ja. Och det är, min tanke med det är ju att om man ska ut hela familjen i pulkabacken så det är ju själva frukostmomentet ganska tidskrävande om man ska fram med alla bröd och pålägg och juice och kaffe och allting. Här har du allt i ett. Och så massa ingefära så att man får liksom en liten immunförsvarsboost. Åh, vad gott då. Ja, så att havregrynsgröten blir ju väldigt krämig, lite som om man har avokado i smoothie. Det blir den här mättnadskänslan men också en len smoothie. Känns lite enkelt att ta med sig också, för ofta vill man ju ta med sig sportlovsmat. Ja, exakt. Men enkelt att ta med, enkelt att förbereda kvällen innan. Så jättesmidigt, och även om man då inte är något fan av havregrynsgröt så försvinner ju den lite här i. Och sen så själva varmrätten jag tänker idag är en chili. Mm. Och då har jag högrev här, svensk, som jag bara skivar i liksom ganska stora bitar. Brynar dem rejält och massa färg. Och så i med en himla massa kryddor. Och sen får den koka i ungefär 6 timmar. I 6 timmar? Ja. Och det kan ju låta lite jobbigt, men man behöver ju inte stå och passa den. Men kan man bara, på riktigt, är det okej att bara lämna en sån gryta och gå iväg och, till pulkabacken? Ja, alltså jag brukar ställa in den i ugnen. Så jag var ju här tidigt morse och gjorde den, och den står och puttrar där inne nu. Ja. Och då har man ugnen på ungefär 150 grader. Så att om man känner sig bekväm med det och liksom, så kan man ju gå hem och kolla till den ibland. Men det förklarar varför du var här 5:50 i morse. Jajamän. Ja. Jag råkade också dra igång brandlarmet. Okej, okay. Ja. Men så ska det vara. Det ska vara lite action här också. Ja. Men det är faktiskt för att när man steker köttet, ska jag sätta på den här, då vill man ha rejält med värme. Och det är liksom så när man steker att man kan inte riktigt komma undan det här med att det blir mycket stekos. För att det blir det när man steker. Och det är ju i den här karamelliserade ytan på köttet där all smak sitter. Mm. Så har man bråttom, då skulle jag säga att stek bara hälften av köttet riktigt, riktigt bra. Och så lägger du ner resten ostekt, än att du bara steker lite slarvigt. För du vill få mycket yta. Vad är det viktigt att tänka på? Är det att ha gott om tid? Alltså ska man göra en sån här chili, då ska den ha sin tid. Mm. Men den är otroligt enkel. Och det blir så himla gott när vi får in alla de här smakerna, den här mustigheten. Efter en lång dag i backen så är det precis det här man är sugen på. Och sen när det gäller långkok, man känner ju sig väldigt duktig också. Ja. Man väl gjort det. Det är inte så svårt. Men man känner och det tar ju, alltså aktiv matlagningstid så tar det ungefär en kvart. Ja. Så att det är ju ändå snabb mat, bara att man måste räkna den där extra tiden. Mm. Sen ska vi baka hemgjorda tortillabröd till det här. Och så ska vi också göra jättegoda daddelbollar och hemgjord nyponsoppa. Du, hemgjorda tortillabröd, det låter ju väldigt avancerat. Ja, alltså det är inte så avancerat. Okay. Man blandar ihop lite mjöl, kavlar ut det. Ni kommer att se sen. Men jag tänkte också kul grej för barnen att göra. Eftersom den här slime-trenden, du vet, är så stor nu. Kan de hellre kanske baka bröd än att göra slime. Slime-trenden. Ja. För er som inte har barn, slime det är sånt som förr eller senare hamnar i er soffa och ger stora fläckar. Kan man säga. Kan man säga, kort och gott. Ja, så att nu är pannan varm, ner med lite smör och så bara steker det här väldigt hårt. Och sen har vi spiskummin, koriander, fond, det kommer vara öl i, chili, oregano, lök, vitlök. Så det låter så mycket ingredienser, men jag tror att man har mycket redan i kryddskåpet hemma som bara står och dammar. Och nu kan man passa på att ha i det. Vilken härlig sportlåsmeny. Ja, ja, den kul. Satsar vi på. Du är med hela morgonen, och så vi syns om en liten stund. Det gör vi. Nu ska vi vända oss bort mot Jessica Frey som står och väntar på mig här i köket. Vi håller nämligen på och tillagar olika typer av sportlåsmat kan man väl säga. Eller hur, Jessica? Det kan man absolut säga. Det doftar riktigt härligt här. Det är långkoket som börjar komma en bit på vägen här nu. Exakt, här är jag precis. Tvätta ena händerna, för nu ska vi baka också. Just det, jag vet. Det därför du har viskat det till mig henne, så därför tvättar jag händerna lite också. Det här är då den här chilin som jag satte igång kring 5:30 i morse. Ja. Så den håller på att koka här, och den ska få koka tills den blir liksom som en gröt bara. Allt har kokat ihop till en härlig smakbomb. Och så håller jag på och steker tortillabröden som jag tänkte att du skulle få kavla. Just det. Medan jag gör degen. Mm. Och det enda man ska tänka på när man kavlar, det är att många tar i ganska hårt så att man kavlar fast
grejerna i bordsytan, om man säger. Så att man är liksom lite lätt på händerna. Och vill man ha runda bröd så gör man bollar av degen. Trycker ut den så här. Och sen så lite på andra sidan. Och sen så liksom kavla, flytta. Kavla. Ska jag prova då? Ja. Får vi se här. Ja. Du, och den här degen då? Just det. Ska vi säga något om den? Jag tänkte visa hur man gör den. Här har jag 4 deciliter vatten. Och så vispar jag ner 150 gram majsmjöl. Och 50 gram rismjöl, lite bakpulver och salt. Och då när man vispar ihop det så tror man ju liksom inte att det här blir ju ingen deg. Ja, där blir man lite rädd kanske. Ja, för det här ser ju ut som en pannkaksmet bara. Ja. Och det här är ju en glutenfri deg. Och gluten är ju annars det som gör att degen binder ihop. Och då istället för gluten... Glutenfritt går inte att kavla, var det någon som sa? Ja, det är många som säger. Ja. Men det går ju jättebra. Ja, verkligen. Och det är för att vi har i fiberhusk eller psylliumfröskal, som det också heter. Och då kan du se när jag häller i det så kommer det hända grejer direkt här. Så det är viktigt att man vispar. Då blir det en deg, för det här suger vätska. Ja, det går snabbt också. Så, ja, så den här får stå en kvart ungefär. Och sen så blir det den här degen då. Mm. Som är jättelätt att hantera, kladdar inte... Och så steker man dem bara i en torr panna så här. Klart. Så det är inte så svårt. Nej. Och göra egna bröd. Och det är ju liksom, det här är ju sånt som är lite mysigt att göra. Det blev ju inte riktigt runt, men... Nej, det är inte så noga. Inte fyrkantet heller. Det ska ju synas att det är hemgjort. Exakt. Det är ju precis den känslan jag ville Nej, men så det här kan ju vara en liten mysig aktivitet bara att göra om man tycker det är härligt. Mm. Annars så går det ju superbra med sådana man köper också. Man ska inte baka om man tycker att det känns... jobbigt. Så det är en myt i varje fall att det inte skulle gå att kavla glutenfritt? Ja, alltså det går ju inte om man har ett... Liksom det går inte att översätta vanliga recept till glutenfri och tro att det ska gå på samma sätt. Ja. Då blir det svårt. Ja. Men om man har ett recept som är gjort för att göra glutenfritt, och det här ligger ju på försöket.se. Mm. Så att, och det är liksom... Du kan smaka på de här som jag har stekt här. Ja, det är liksom väldigt mjukt och elastiskt. Så har man det så här en... kan linda in en kökshandduk eller något, så håller det tills. Mm, vad gott. Mm. Supergott, enkelt. Mm. Toppen. Du är tillbaka om en stund. Ja. Du är med hela morgonen här. Så att, Jag är här. Jag kavlar och stick. Det händer saker i det här köket. Och det är inte min förtjänst, Jessica Frey. Lite grann. Ja, lite har hjälp till. Du, vad har vi på gång nu för någonting? Vi har gjort lite av varje här nu. Du har ju en chili på gång. Precis, den står och puttrar här. Ja. Så bra för sig själv. Jag har stekt bröden och nu gör jag de här härliga daddelbollarna. Mm. Och då har jag redan mixat här. Och det är bara havregryn, helt vanlig havregryn. Jag har köpt då glutenfria eftersom jag är glutenintolerant. Kokosflingor, kokosolja och dadlar. Mm. Och då har jag bara tagit ut kärnan, lagt ner allting här. Vispat runt i 2 minuter. Och då får man en jättebra smet. Rullar ihop den så här. Och sen rullar i kokos. Här är ju perfekt att ta med sig ut. Ja, det är lite, och det är lite det som är temat idag kan man väl säga också. Det är lite sportlovstider, och har man inte sportlov så kanske man ändå har lite uteaktiviteter. Nu måste du smaka på de här, för det finns så många såna här rawfoodbollar som jag tycker smakar väldigt så här nyttigt på ett tråkigt sätt. Mm. Men de här tycker jag påminner i smaken om såna här ljusa havrebollar som man köpte i skolan. De är jättegoda, och det är liksom bara dadlar, kokos och havregryn i. Mm. Så väldigt, väldigt enkelt att göra. Och blir hur mycket som helst. Jättegott. Perfekt. Och sen en annan grej som är bra att ha med ut om man fryser lite. Och kanske inte dricker kaffe och barn. Nyponskalsmjöl. Vatten. Vispa ihop det här. Så blir det nyponsoppa. Och det är ju sånt man ofta köper färdigt. Men det är liksom lite potatismjöl för redning. Mm. Koka upp det här. Och sen kan man smaka av med lite honung bara. Den nyponsoppa man köper... Man vet ju liksom inte hur mycket socker det är i. Och det här kan man ju då välja själv. Om man vill ha den lite åt det syrliga eller hållet. Eller lite sötare. Vilken vacker färg du får. Ja. Kan man ta med sig det där i en termos? I en termos. Det är gott kallt också. Ja, det är ju och det. Nypon innehåller ju jättemycket C-vitamin. Mm. Så det här är ju verkligen perfekt nu i lite så här förkylningstider. Så att när första bubblan syns här tar man av det från värmen. Så att det inte potatismjölet kokar. För då blir det klister. Det är inte svårt. Vad härligt. Och grytan, den får puttra på. Den puttrar på. Nu har den kokat i
ungefär 4 timmar. Ja. Jag vill gärna att den ska koka i 6 timmar. I 6 timmar? Ja, hinner vi med det? Ja, det gör vi inte riktigt. Men, ja, men jag var ju här lite. Ja, du var här jättetidigt. Då var det ottan, jag glömmer ju det hela tiden. Det är en som har kokat lite mindre än den andra. Ja. Så det blir massvis med mat. Och det här är också väldigt bra festmat faktiskt. Enkelt att göra till många. Mm. Det är trevligt. Vad härligt. Mm. Vi kommer tillbaka till dig lite senare. Ja. Är grytan klar då, tror du? Då är den klar. Ja, det ser verkligen fram emot det, måste jag säga. Här i studion ska vi ha avsmakning just nu. Och här kommer ju mat. Skolåsmat. Ja, här är den äntligen klar. Den här härliga chilin som har stått och puttrat sedan 6 i morse. Den kan gott puttra ett par timmar till om man vill. Så här ser skillnaden ut på den som jag gjorde jättetidigt i morse. Och den som jag gjorde med dig. Just det. Så man ser ju ändå att tiden gör sitt till. Mm. Så den får koka vidare. Men den har varit i ugnen? Ja, båda två har faktiskt stått i ugnen och kokat. Och vad ska det vara för temperatur då? Ungefär 150 grader. Mm. 100-150. Beroende på hur effektiv ugn man har. Supergott. Mm. Och då kan man servera det med lite olika grejer. Jag har svarta bönor, ost, gräddfil. Jag har de här hemgjorda bröden. Man kan också ha nachochips, lime, koriander. Ja, lite som om man äter tacos egentligen. Samma tänk. Mm. Och sen är det den här nyponsoppan som vi kokade. Med nyponskalsmjöl, lite honung och potatismjöl och vatten. Jättesnabbt att göra. Mm. Nu har jag gjort den ganska syrlig. För det tycker jag är gott. Och sen så gjorde vi först i morse de här havregrynsgröts-smoothies med ingefära och äpple. Så man blir liksom ganska matigt och väldigt enkelt. Om man ska göra frukost liksom till massor med barn som ska ut i pulkabacken så kan man ju göra en hel kanna jättesnabbt. Bra frukost, Axel. Ja, fantastiskt. Det är underbart. Men det är också bra frukost. Mm, jäkla gott. Vad kul. Vi ska tacka av dig lite här också, tycker jag, Axel. För du har ju verkligen varit våra ögon och öron under hela OS. Ja, vad härligt. Jag är tillbaka imorgon igen. Ja, precis. Ändå. Men med oss här idag. Ja, men precis. Vad roligt det har varit. Vilket fantastiskt OS. Ja, det har ju varit. Det var kul att ha haft någonting att rapportera om också. Så här riktiga framgångar. Och visst var det kul att träffa medaljörerna idag. Ja, otroligt. Ja. Vilka hjältar får man ändå säga för svensk del. Får man komma tillbaka och äta även om man inte jobbar här till? Tack så mycket för att ni var med oss idag. Tack för att ni tittade. Ha det bra.